Hur ska du då kunna utnyttja Creative Commons? I Google så gör du det på följande sätt. Nu ska vi söka på bilder av Vasa. Jag väljer bilder. Nu kommer bilder av olika slag att visas här. Så vi går till alternativ, avancerad sökning. Och här hittar vi användningsrättigheter. Och det står ej filtrerade av licens. Vi kan använda får användas och delas. Och det här är alltså direkt relaterat till Creative Commons. Och det du ser här så är bilder som får användas men inte kommersiellt. Så alla de här har du alltså rätt att använda. Men kom dock ihåg att upphovsmannen, källan, ska anges.